Det här momentet i deras utbildning syftar ju till att de i nästa vecka när det är öppen restaurang ska kunna möta gäster ute i matsalen och servera, svara på frågor om den här menyn, om hur den är tillagad, vilka ingredienser den innehåller. Jag tror att vi behöver vara jättetydliga med som SFI-lärare vad det är de ska kunna uttrycka och hur de behöver kunna använda språket i den situationen. Så att om vi ska försöka korta vägen från den här introduktionen till målet, nämligen att stå i matsalen och kommunicera med gästen i en autentisk situation eller semi-autentisk, så behöver vi verkligen jobba med rollspel, tänker jag. För att de kommer behöva träna mycket. Någon av eleverna hade kunnat spela gäst. Hej, vad har ni på menyn idag? Och då hade Kari fått förklara. Då hade vi filmat det och så kunde eleverna haft en film per dag att titta på väg till och från skolan eller för att förbereda sig hemma. Och sen träna utifrån den modellen. Ja, vad önskas? Ja, jag fastnade sådär för skogssvampsoppan. Vad är det för svamp i den? Skogschampinjoner. Okej. Älgfärsbiffen. Ja. Hur lagar ni till den? Vi grillar den. Och så vi tillagar dem till medium, 65 grader. Så att den är lite lätt rosa inuti. Alltså jag är lite rädd för sådär, jag har fått magsjuka en gång. Så att jag vill ha allt mitt kött väldigt väl genomstekt. Kan jag få det? Ja, det kan du få, absolut. Men då finns det risk att den blir lite torr. Ja, men alltså den är inte röd då? Nej, den är lite lätt rosa. Så att den är inte... man kan inte säga att den är rå. Den är bara lite... Den är saftig. Den är saftig, ja. Så du skulle rekommendera att man tar medium då? Absolut. Hur ser du på det här, den här filmen som ett exempel på hur vi kan stötta elevernas språkträning? Jag tänker att det absolut är ett bra exempel på stöttning för elevernas språkutveckling och träning. Men jag tror att det är viktigt att tänka på att det är en träning just i den situation, där de befinner sig, eleverna och lärarna. För de här eleverna så behöver man kunna använda det språk, yrkesspråket som man lär sig på utbildningen, och därför är det relevant. Och att prata om att älgfärsbiffen blir lite torr om den är mer än medium till exempel. För att man behöver träna för att tillägna sig både yrkeskunskaperna och språket. Men det är viktigt, tänker jag också samtidigt, att både yrkeslärarna, SFI-lärarna och även eleverna är medvetna om att när man sedan går till pizzerian eller någon annan restaurang så kanske man bara säger jag tar en 37. Att man är medveten om att språket kan se olika ut. Det här är autentiskt språk för den här situationen, det fyller en funktion. Lika väl som när man snabbt ska beställa på pizzerian så säger man jag vill ha en 37 och servitören säger fine.